Någonstans så Köpenhamns modemässa upp sina portar. Först ut var Anna Selly. En Asien-inspirerad kollektion. Inspirationen är Shinobi no Mono. Det betyder ninja. Och så har jag varit runt omkring i världen i Asien och rejs. Jag blev mycket fascinerad av Asien. Ja, det ser jättebra ut så. Alltså jag gillar ju mer det här rococo-liknande, alltså själva stilen på kläderna går tillbaka ett par århundraden. Jag tycker det är jäkligt häftigt, för jag tycker att det är ganska banbrytande. För såväl som mode går i cirklar så går allt annat i cirklar. Jag tycker att det har varit liksom lite för minimalistiskt på sistone. Då tycker jag att det kan vara lite häftigare när det är lite mer... Ta-da! Skandinavien, litet om man jämför med Paris och New York. Men det är ändå relativt många som kommer hit för inköpet. I Stockholms modevecka så är det ju mest press som kommer. Och det handlar mest om press. Här handlar det faktiskt också om att göra dealer och göra business.